Är du nere? Ja. Åh, väska. Vad är det? Okej, nu är det ingen delay längre. Se till om du inte har AR-skott och shotgun-skott. Har du rensat hela skiten? Ja, där uppe. Var stack Thomas? Ingen aning. Vad försvann? Vi har lever fortfarande, det är det som är så jävla kul. Vadå försvann? Är du med i deras lag? Ja. Det är någon här uppe. Du vet, jag är inte ens med i deras lag. Alltså, det var jag som öppnade. Men vad fan är du? Där nere, fortfarande. Kolla dörrarna. Jag gick ut alltså, jag gick ner för vägen, jag gick till andra byggnaden. Mannen, vad fan alltså. Andra byggnaden? Vägen? Jag gick ut, jag gick ner. Ja, där, okej. Okay. Shit alltså. Asså, shit. Du kan inte märka, den här. Oh my god! Ah! Okej, okay, ni suger kuk på det här spelet. Heja! Vi lever igen. Riktigt kassa alltså, såhär. Alltså, man lämnar varandra och sånt alltså. Det är helt sjukt, mannen. Det är det ni är noobs alltså. Det är såna solo-players alltså, ni vill inte vinna typ. Har du lootat de här byggnaderna? Han bara, har du lootat allting där uppe? Jag bara, ja, där uppe, exakt! Där uppe! Alltså, ey Walter, du har så jävla ont i din röv! Nej alltså, det ni gör, vet ni varför, ni gör vet ni varför jag ologiska grejer alltså. Ni vet ni varför jag har ont i mitt röv? För att ni suger fucking kuk, mannen! Ja. Ni är sämst! Det var därför du dog! Feed the fire! Feed the fire! Ni är sämst! Alltså, okej, okay, kille som dör först av alla. Men grejen är, vi dör med värdighet, men när ni dör helt efterblivet alltså. Typ jag... in en bil och bara spräng. Åh, det var det jag tänkte ta upp nyss, att ni kör in bilen där ni är sämst. Och Tommy bara, förra gången Tommy bara, ey jag har en bil nu. Vad kör han förbi mig och plockar inte upp mig, mannen. Fucking retard alltså. När han hittar en fyrling och kör runt bland alla hus som ett jävla CP. Mm. Ey, jag kollar lugnt lite och lockar dem och sånt, ey. Ey, käften alltså, ni är så jävla coola. Ni bara, ey mannen, ni måste vara snabba. Ni är fett sega alltså. Så springer ni förbi en fucking bil alltså. Mannen, vi visste att du skulle plocka upp den, för du kollar allt i 100 år, mannen. Ser du det? Ey, den kommer bakom oss ju, hallå, hallå, oh den kommer bakom oss, hallå, hallå! Vad fan är ni? Var, mannen? Var? Ja, jag börjar se saker. Jävlar! Jag kan inte lita på den här. Bara, du alltså, du är ju för fan efterbliven. Jag kommer till era jävla militärläge. Ey, Ruben, kolla, så gör man... Så du skjuter oss på övrigt. Ey, jag död! Fuck! Det var en till där. Någonstans. Varför lever han? Jag sköt miljoner skott på honom, 22 HP. Ey, jag lovar, jag sköt typ 20 skott i hans ansikte, han dog inte. Jävla... Åh! Fitt spel, stänger ner det här cancerspelet alltså. Varför ska vi inte spela med? Det är sämst, mannen.